Bergqvist är tillbaka hos oss här ute på plattan. Men de har legat ganska bergfast på en tredje kvarplats. Med reaktionstid på 38 tusen delar. Maria Lundmark och Emil Jonsson med till förbi honom redan igår. Han ligger nu någonstans på tiondelen och lite drygt det. Det för att tidigare har haft en tredjedel av den reaktionstiden som tar 38. Vidare till den första av våra jätteklasser. ET Pro. Vi har ytterligare några ekipage i ET Super Pro. I det här fallet så är det i ET Pro så att det är Emil Jonsson leder kvalet. Men att det just nu är Kenneth Bergqvist och Maria Lundmark Hellsten som står fram på startlinjen. Maria till höger, Kenneth till vänster. Nu plussar de faktiskt till det där lite grann.